Skepp och skepp på er ute. Idag är det... Vad är det för dag idag? Det är tisdagen den 31 mars. Och jag har fått autografer nu två dagar i rad. Igår så fick jag från två olika personer som jag ska ta och visa här. Sven Walter fick jag två signerade bilder på. Först den där och så den där. Och så fick jag från Claes Svahn också, ni vet den här UFO-snubben. Och jag fick personliga brev från båda gubbarna också. Så det var ju kul. Så, ja, de här bilderna de har jag haft in i albumet där som ni ser. Och jag fick in en liten bunt autografer idag också. Jag ska ta och visa här. Det blev några stycken. Först har vi han här, Rowan Atkinson, som spelar Mr. Bean. Ja, det är ju kul. Och jag fick ju autograf från, vad heter han, Nick Atkinson tidigare i år. Så, och nu har jag ju från Rowan också. Det är inte dumt. Sen fick jag från henne också, Keira Knightley. Hon är ju söt. Jag tycker hon är en bra skådis, även om hon har varit med i en del skitfilmer. Hon var ju med i de här Pirates of the Caribbean som jag inte gillar. Eller jag har sett första Pirates of Caribbean och den tyckte jag var fånig. De andra filmerna har jag inte sett, men... Hon har ju varit med i annat som var i fallet med Love Actually, gillar jag faktiskt. Och sen hon har varit med i en film som heter The Hole, som också är bra. Ja, det är kul att ha i samlingen, ja. Sen visst jag, förra året så fick jag ju... En bild på Svampbob signerad av Kim Sulocki. Och jag har försökt få tag på Tom Kenny. Ni vet han som gör Svampbobs engelska röst. Och jag har fått en autograf från honom också nu. Som ni ser. Det är en bild på Svampbob här också. Och den är signerad där i hörnet som ni ser. I. Nästa är en skådis som har varit med i några bra filmer i alla fall. Han var med i Urban Legend bland annat och han har varit med i mer Blue Smoke också med mera. Alicia Witt, hon ser ut sådär. Inte rymt. Och nästa. Nästa var med i filmen Feed och så var hon en av huvudrollerna i Pretty Little Liars också. Jag såg ju färdigt Pretty Little Liars nyligen och det var ju kul. Och det hon här, Trojan Belisario. Ja. Inte dumt. Sen nästa. Det är en skådis och sångerska som jag egentligen inte gillar, men ja, det är lite kul att ha i samlingen ändå. Julie Andrews. Och jag gillar faktiskt ett par filmer med henne, kommer på nu. Blås på konfekten var hon med, den är ju rolig. Och sen var hon väl med i vad heter den? En prinsessas dagbok. Den tyckte jag var bra. Ja. Och sen Sound of Music som den här bilden är från, den har jag inte sett. Ja. Men däremot har jag sett Mary Poppins och det... Ja, fy helvete, det är en film med avsky, ja. Usch. Ja. Nästa är en skådis som var med i Dexter bland annat. Julie Benz. Ja. Så här såg hon inte ut i Dexter, men ja. I alla fall, men
kul att ha i samlingen, ja. Sen nästa. Det är från en av världens bästa regissörer. Och har väntats länge på hans autograf. Jag skrev till honom för ett par år sedan. Och så fick jag svar nu. Och det var ju inte rymt. Det är han här, Steven Spielberg. Ja, det är göttigt. Så det är en autograf till. Och det är från en sån här... jag vet inte vad han är, så här programledare tror jag han är. Eller... ja, nyhetsankare kanske. Eller, jag vet inte vem det är. Men... han är på TV i alla fall. Larry King, om ni har hört talas om honom, men det har ni nog några i alla fall gjort. Och jag har en autograf i alla fall, och det är ju roligt.